Då säger jag ordentligt välkomna till det sista seminariet i serien om skola och kulturarv för hösten 2021. Och idag ska vi prata om lärdomar från de här 20 månaderna som har gått när vi har haft en pandemi som har påverkat hur vi har arbetat och med fokus på hur vi arbetar mot skolan som målgrupp på museer. Kanske på andra institutioner också. Och vi har med oss lite gäster som ska få börja. Vi har Sara. Du kanske kan presentera dig själv. Så ska jag. Ja. Sara Schessny heter jag. Jag är museipedagog och med speciellt ansvar för digital leverans av vårt pedagogiska utbud på Naturhistoriska riksmuseet. Och Andrea, var jobbar du? Ja, jag jobbar på ett kommunalt museum som heter Vallby friluftsmuseum som finns i Västerås, och där är jag museipedagog och ansvarar för pedagogiken där. Och så har vi två, inte mindre än två personer från var då? Vi är från Vasamuseet. Emily heter jag och är museipedagog där. Arbetar med skola. Ja, och jag heter Josefin och jag är kollega med Emily. Jag jobbar också som museipedagog på Vasamuseet. Jättebra och roligt att ni är här. Ja, vad är det som har hänt? Vad som har hänt behöver vi inte prata om. Men vad har ni lärt er under de här månaderna, under den här perioden? Vem vill börja? Vi får fråga dem som vi fick frågan sist. Vasamuseet, vad har ni att dela för lärdomar med oss? Ska jag börja säga någonting så får du fylla i, Josefin. Vi har lärt oss många saker. Dels så har vi ju blivit mycket bättre på att ha digitala visningar eller skolprogram som vi kallar det för. Vi höll ju på med det före pandemin i lite mindre skala, så hade vi Skype-visningar för skolor inifrån skeppet Vasa. Och det var en lite mer exklusiv visning som man kunde boka. Sen med pandemin så ställde vi om och gjorde bara digitala skolprogram. Så att vi har ju liksom filat på tekniken såklart, även om vi inte har gjort några dramatiska ändringar från hur vi arbetade faktiskt. Men gjort liksom små justeringar av det tekniska. Jag tycker att vi har lärt oss mycket om målgruppen, eller jag känner det. Att skolorna ute i landet är väldigt intresserade av vad vi har att erbjuda. Vi har kommunicerat mer med skolorna ute i Sverige än vi har gjort tidigare. Och genom dem lärt oss att det finns ett stort intresse för att träffa museipedagoger. Inte kanske när vi inte kunde visa skeppet, utan när vi satt hemma, så upplevde vi ändå att det var ett stort värde i att för eleverna och lärarna träffa en annan person. Vill du säga någonting, Josefin, mer? Ja, jag tycker att du har sammanfattat det väldigt bra där, men jag tänker väl också att det är just det här att som jag tar med mig, att det är en stor efterfrågan och att vi har valt att fortsätta att ha lite högre utbud av digitala skolprogram nu, ungefär hälften i nuläget. Och att man märker eller märkte att trots att vi satt hemma så var det här mötet med oss och eleverna och läraren som var det viktiga. Inte egentligen var vi befann oss, och det var, tyckte jag, var lite förvånande faktiskt. Det var ju en utmaning att sitta hemma, och det funkade det också. Men nu när vi kan vara på museet så liksom är det ju där vi ska vara. Men att man såg att det fanns stora möjligheter att ställa om faktiskt, och att det var mötet som var det viktiga. Inte egentligen då
ja, men var man befann sig. Vi kunde visa föremålskopior och prata utifrån en PowerPoint, och det var ändå intressant, själva berättandet och förmedlandet. Vi frågar dig, Andrea, delar du de här, känner du igen det här som Vasa berättar? Ja, delvis. Jag hade ju fördelen att kunna vara på museet och hålla de här digitala visningarna. Så att det vi gjorde var att ställa om det fysiska programmet, skruvade det lite så att vi gick och har det digitalt. Och det har varit mest dramatiserade visningar. Så att jag kunde vara på museet och ha de här. Ett tips, eller något som jag märkte, det var ju att det var väldigt bra att se sig själv. För det var ju det man fick göra när man liksom rekade inför de här utställningarna, eller själva visningen, att man var tvungen att se hur ser det ut, var är alla vinklar och sådär. Och då fick man ju se hur man beter sig och sådär. Så det tyckte jag var ett viktigt för att utveckla mitt jobb. Så. Mm. Ja, sen har det väl varit, lärarna har varit väldigt så här, varit med och på testa och så. Har du också märkt att du har nått andra än du, jag tyckte ni på Vasa museet pratade om det, att ni har nått liksom ute i landet. Har du också gjort sådana erfarenheter? Alltså, vi har inte gjort några försök att marknadsföra oss liksom så mot hela Sverige, men jag kom ju faktiskt ut i länet i alla fall så att Sala har jag träffat så digitalt. Så det finns ju möjlighet, och vi erbjuder ju till hela länet och så till viss del har jag märkt det. Mm. Och vad säger du, Sara? Ja, vi har ju nått ut till många. Det är otroligt roligt. Från Skåne till Vännäs, tror jag. Längst norrut. Eller, ja, inte jättebra på geografin. Norrut, det borde jag vara. Jag har släktingar där. Men jo, men det har vi märkt att vi har nått ut. Och det här att man får lära sig utställningarna på ett nytt sätt. Vi har också sänt onlinevisningar från museet. Var finns det uppkoppling någonstans? Det har ju varit våran löpande fråga hela vägen. Och vad kan vi visa baserat på uppkopplingen? Så att där har vi fått hoppa över vissa bitar då, tyvärr. Men där har vi, våra tekniker håller på och försöker hitta lite nya lösningar på det där. Att man kanske ska ha någon form av USB, alltså uppkoppling, så att man inte kör på wifi utan man går på 4G-nätet istället. Men då behöver man ha lite tillskott på tekniken. Sen har ju vi använt lärarnas eller skolornas plattformar när vi har gjort onlinevisningar. Det har ju varit utvecklande felsökningssammanhang. Så vi har ju fått lärt oss då fyra plattformar är vad man kör. Zoom, Teams, Skype och Meet. Det är olika utmaningar i olika plattformar, visar det sig. Så att vi har ju lagt in att vår onlinevisning börjar 9:00, men vi kopplar upp oss redan 8:45 för att teknikchecka och se till att vi har allting på plats. Så att det blir, när eleverna väl sitter på plats, så ska det bara gå att köra. Det går oftast. Ibland så drar det ut lite på tiden, men då får man ju se till att ge dem den tiden de har. Man har lovat i alla fall. Men oftast så löser man problemen inom en kvart. Har vi kommit på. Vi har ju också börjat med lärarfortbildning online, och det är ju otroligt roligt att samla lärare, att de tar tid av sin planeringstid eller fritid ibland och hänger med oss. Det är ju otroligt, det känns ju hedrande att de tar av sin tid till det. Väldigt, väldigt tacksamt, väldigt glada. Så att vi har kört på Zoom med det så fort vi fick det på plats. Vi har provat Skype också, funkar. Det blir bättre bild, upplever vi på Zoom. Det går att få bättre helskärmsläge om man kör i Zoom. Så nu gör vi det. Och sen
har vi lärt oss den här härliga funktionen Spotlight som vi kör nu. Att man kan bestämma vilka bilder som ska synas för de som lyssnar. Annars så blir det lätt att väljer man speaker view så är det den som talar som syns stort. Men med Spotlight så är det den man har bestämt som syns stort. Och när vi då kör en kollega, jag sitter hemifrån och är lite så här programledare och en kollega kör runt med våran kameravagn i utställningen. Och då blir det ju dumt när jag bryter in och så ser man min källare istället för utställningen. Så att då lärde vi oss att spotlighta. Och där har vi stött på lite utmaningar också med uppkopplingen. Och där har vi faktiskt fått bett deltagarna att stänga av kameran och stänga av mikrofonen därför att det blev... Det skedde sig för många gånger när vi hade vi 175 deltagare eller något sånt där och alla satt med kameran på och vi hade dåligt wifi. Det var lite dumt med så mycket bildöverföring på racket wifi. Men så, när alla stängde av kameran så flöt det på. Vi har lite liknande upplevelser som du beskriver, Sara. Vi började också med det här att vi använde skolans plattformar och sådär och att man... Ja, men man löste det mesta. Liksom. Ja, men då får du skicka en länk istället. Nej, men då skickar jag en länk. Eller vi ringer upp varandra så här. Men sen har vi också haft basala teknikproblem med wifi till exempel. Vi har gått runt med personer i museet. Vart laggar det? Vart kopplar vi ur? Varför blir det så? Vi kanske får prova att gå in i den här utställningen från andra hållet. Då funkar det bättre. Och att vi från början gick omkring med tunga laptops och en kamera, så här, en portabel rörlig kamera och så där, och fick liksom handledsproblem och så där. Så vi fick köpa in lättare iPads och liksom små steg framåt hela tiden. Som har varit ganska liksom revolutionerande, alla de här små sakerna. Eller hur? Mm. Vi har en sån här webbkamera eller actionkamera som är monterad på små vagnar. Eller en liten vagn och så ställer man datorn på och kör runt med den. Och då är den skakreducerande men man blir som en dåligt dubbad film eftersom det är lite fördröjning. Så får man låta. Man tänker på om man ska peka på någonting. Kanske inte stå i bild hela tiden. Du får dela en bild på den där vagnen. Jag blir lite nyfiken på den. Ja, jag kan fota den. Jag ska in imorgon och ha en onlinevisning så jag kan ta ett kort på den då. Ja, precis. Men är det annars, är det lätt i era organisationer att få hjälp med sådana här saker eller betraktas det som lite apart? Nej, jag tycker det har gått bra. Jag har upplevt att vart efter jag hållit på så har man sett att ja, men det går att utveckla det här och ja, men fått tillgång till mer teknik och så. Något som hade varit bra tycker jag det är att man kanske, det kostar ju att köpa in teknik så det är svårt att testa innan man har köpt något. Så jag hade gärna provat GoPro-kamera, det låter jättespännande. Det jag har landat i är, jag har hållit på med padda en del och ett stativ sådär. Men sen så när jag kom in på, jag fick låna en kamera av äldrenämnden och då det är en sån här fast kamera som det är både kamera och den är väldigt, man ser hela rummet så att den tar upp ganska mycket och inbyggda högtalare och sådär. Och sen så om man använder plattformen Teams så kan man hoppa mellan olika enheter, så då kan man hoppa från den kameran till sin telefon till exempel och på så vis kan man byta perspektiv och så. Det är en möjlighet tycker jag. Nej, jag tänkte en sak som kanske har vuxit fram lite grann mer och mer tycker jag, det är det här också att benämna det tekniska. Liksom när man startar upp, att det kan ju vara ibland ett litet orosmoment för man vet att det finns vissa delar där det är lite dålig uppkoppling och så blir man så här, ska jag gå dit, ska jag inte gå dit, jag vill gärna visa det, jag vill ta den rundan och sådär. Men jag tycker att det funkar bra att liksom ändå benämna, alltså ta en liten stund i början där när man pratar med klassen och lärarna att det finns en teknisk aspekt av det hela och den liksom är vi alla involverade i och att det finns delar i museet där det kan vara lite knaggligt och om jag försvinner, håll ut, ha tålamod så kommer jag tillbaka. Och jag har märkt också att de gångerna om man blir lite
om man inte liksom har den där kvarten som du pratar om, Sara, eller vi har liksom 10 minuter, om det av olika anledningar blir lite stressigt där och man inte riktigt hinner liksom ta allt det där man brukar, då har det blivit tillfällen där det blir så där att vad tog vägen, vad händer nu? Liksom, att jag tycker det känns viktigt att ta de där minuterna till att beskriva liksom läget, och då brukar det funka bra, trots att tekniken inte alltid liksom är med en. Nej, vi har ju upplevt att ju fler onlinevisningar och fortbildningar vi har haft, desto mindre stressad blir man också när det inte funkar. Och så vet man att det händer, och det är ingen av mottagarna som får liksom bli irriterad över det, utan det räknar man nästan med. Man är nästan förvånad om det flyter på liksom, när man är med på något, känns det som. Men så tricket är ju att inte stressa upp sig, men det är lättare sagt än gjort när man ska göra det första gången. Det var ju jätteläskigt första gångerna. Ja, men jag har tänkt på, har ni kört själva? Eller har ni varit två när ni har kört? Jag kan börja, för det var precis det jag tänkte säga innan, apropå det här med att vi kanske inte har valt den mest avancerade tekniken och fått förklara det in i museet. Varför? För att vi vill kunna se, alltså ha kontakt med dem vi visar för. Att vi ser klassen, alltså eleverna, och oss själva hela tiden. Och då har det fått prioriteras framför att någon annan filmar oss med kanske lite mer avancerad kamera. Så att vi också kan få kontakt med eleverna och få dem liksom, att vi ser om de räcker upp handen eller ber dem räcka upp handen tillsammans eller svara oss på vissa sätt eller sådär. Alltså ha en så mycket kontakt med klassen som möjligt. Så att vi har kört själva hela tiden, när vi inte har gjort någon specialvisning så där någon gång, när vi mer har visat något experiment och så där och har blivit filmade. Men annars så går vi runt själva. Mm. Ja, det jag instämmer. Jag har också kört själv, och sen har det har varit jättevärdefullt att se eleverna så att man kan ha en dialog med dem. Det tycker jag har varit jätteviktigt. Annars så förlorar man hela kontakten, tycker jag. Vi kör onlinevisningarna själva. Och då ser man ju eleverna om de väljer att ha bilden på. För att den valmöjligheten ger vi dem att av GDPR-skäl. Liksom, att vill ni stänga av? Det är de som är ansvariga för det. Så då måste man ju meddela det. Jag brukar däremot säga att jag gärna vill ha ljudet på så att jag hör dem. Man kan prata med dem. Sen är ju mikrofonen är ju datorn som står längst fram i klassrummet. Så det kan vara svårt att höra ibland vad de säger. Men det är en bonus om man ser dem. Men jag tycker att det funkar även bara med ljud. Onlinefortbildningarna, då är det en som är liksom själva, en som är en värd, och sen är det en som står för huvudinnehållet. Det kan antingen vara en kollega eller så är det någon forskare som föreläser. Och sen så har vi minst en person som håller på i chatten och hjälper folk med inloggning och sådär, för att sånt strul blir det när man kör och många ska koppla upp sig, så är det ett antal som inte lyckas, och man kan inte hålla på och släppa in dem samtidigt som man håller på och är liksom värden för mötet. Så att onlinevisningarna kör vi själva, medan fortbildningarna är vi två minst. Då är det många, så är vi fler. En sak som jag funderar på, Sara, det var ju det här med att ni arrangerar lärarfortbildningar via nätet. Och tidigare när vi hållit på med vår undersökning kring varför ibland är lite svårt att få kontakt, är just det här att det är svårt att få lärarna till institutionen. Där institutionen kan berätta om sina erbjudanden. Men ni har gjort lite annorlunda nu på sistone. Precis. Vi gör det där digitalt. Vi har hittat tre koncept har vi som vi kör, som har varje koncept har liksom ett syfte. Syftet är ju alltid att lyfta, vi har ju massa digitala lärresurser, men de tänker jag lämna därhän just nu, men att lyfta medvetenheten kring dem. Och då har vi ett, och sen har vi onlinevisningar som vi gärna vill lyfta medvetenheten kring också, utan att göra någon sån här reklamsändning.
För det känns som att om man ska samla lärare så måste de få någon, få ut något av det. Det kan inte bara vara att vi håller på och informerar om vad vi kan ge dem, utan de måste ju faktiskt få med sig någonting. Då har vi antingen det här när vi sänder från en utställning, det är som att vi gör en onlinevisning, men vi gör det liksom till lärarna där vi istället delar med oss av hur brukar vi prata med elever och vad brukar elever ha för frågeställningar kring de här bitarna. Det är väldigt tacksamt, evolution är ju inte många specialistområde kan man väl säga. Så att det är ett alternativ, och sen så avslutar vi då med att tipsa om några lärresurser på samma tema. Och då har vi kört från fossil evolutionsutställningen, alltså dinosaurierna, människans utveckling, natur i Sverige, och sen från polartrakterna har vi sänt. Visar sig att de tre första är de som har varit populära, så de kommer vi köra nästa termin också. Sen har vi ett annat syfte att lyfta, att det finns att görs forskning på museet. Så då är det jag som sitter som värd, och sen så har jag med mig en forskare från forskningsavdelningen som berättar om någonting ungefär under en halvtimme. Den här onlinevisningen pågår ungefär en halvtimme också. Och då efter det så presenterar jag tre stycken material som handlar om samma sak. Och de här ligger på 45 minuter. Det håller på. Det är en lagom tid. Lagom längd har vi kommit fram till. Och sen så har vi haft ett samarbete med biologilärarnas resurscentrum, så att de har anordnat som en workshop. Och då har vi gästat dem med en forskare som har föreläst, och sen har jag visat en digital lärresurs, och sen har lärarna fått workshoppa kring den här lärresursen och reflektera kring. Då har det tagit 90 minuter. Okej. Men hur... Det är fantastiskt. Det är otroligt roligt, ska jag säga. Fantastiskt kul. Det är värsta kicken. Wow, okej, vad roligt. Men innan dess så har ni ändå nått fram till lärarna och berättat att om ni hakar på här kan ni få lite spännande information som ni använder av i ert arbete på skolan. Men hur når ni dit? Du menar innan vi började med online-grejerna? När jag överhuvudtaget når lärarna att de deltar i lärarutbildningarna? Det går vi ut i vårt lärarbrev. Lärarbrev. Som har en bra täckning. Och vi har ju en Facebookgrupp. Och sen så är vi aktiva i andra lärargrupper också på Facebook. Och så när vi, sociala medier. Så när vi utvärderar och får reda på hur de har hittat, så är det antingen lärarbrevet eller Facebook. Okej. Och lärarbrevet går ut till? De som har anmält sig, registrerat sig. Är det många? Ja, vi passerade 10 000 för några veckor sedan. Okej, det är många. Det är många. Då får ni stor spridning. Och där har vi ju det är fem kommuner som, alltså sist jag kollade så är det fem kommuner där vi inte har mottagare. Av 294? Ja, 290. 294, okej. Schysst täckning säger jag då. Mm. Det är ett nationalmuseum på riktigt kan man säga. Ja, äntligen. Det är ju jätteroligt. Okej. Är det några av er andra som jobbar på likartat sätt, eller hur når ni lärarna? Inte alls. Ja, alltså det är ett problem tycker jag, för att det har varit olika strukturer inom vår organisation som har inte gjort möjligt vissa saker, men sen tog jag ett initiativ och testade och skickade mejl direkt till läraren, och det frågade jag en referenslärare, frågade jag om hur hon skulle vilja ha informationen, och hon sa i alla fall att hon ville ha via mejl, och så jag testade det och fick våra program fullbokade på under 3 timmar. Så det var ett bra sätt, märkte jag. Bra respons. Vi har inget lärarbrev eller någon Facebookgrupp så. Nej. Vi kör också med... Jag tänkte bara från vårt håll, hur vi hittar lärarna och får kontakt med dem, så har vi också lärarbrev, men vi har sedan en tid tillbaka inte liksom prenumeranter, utan vi håller på att samla på oss det nu. Men vi har skickat ut det jättebrett med Skolverkets adresser som går till skoladministratörer. Så då når vi ut till 6 000 adresser, tror jag det är ungefär. Men det når ju inte alla lärare, men det når väldigt många på det sättet.
Inte någon egen Facebookgrupp än, men Instagram och lite inlägg i museets Facebookgrupp och sådär. Men Sara, du går in i lärarnas Facebookgrupp, visst är det så? Du ja, räknar inte med att de kommer till dig utan du går till dem. Just det. Ja. Och det är, alltså, det är ju effektivt. Vill man nå många elever så ska man ju satsa på att nå lärarna. Därför att en lärare når ju alltså 25 elever minst. Och sen en annan fråga där. De här nyhetsbreven som ni skickar från Naturhistoriska, går det till lärare eller till skoladministratör? Till, ja, det vet jag inte. Det är lärare, alltså framförallt lärare. Ja. Som, ja. Det kan nog vara en viktig skillnad där, vem man skickar saker och ting till, för filtren är ju effektiva. Jag tänker, det finns ju en likhet här i flera av de här exemplen. Det är att ni har faktiskt frågat hur, eller ni utgår ifrån vad lärarna vill. Du har frågat och tänkt att några vill ha mejl, och så har du provat med mejl, Andrea, och så har det funkat. Och du har kollat och liksom försökt vistas på lärarnas plattformar och sådär. Alltså det är ju någonting med det där, vad funkar i olika grupper på något sätt, som är intressant. Ja, på mitt museum har vi inte haft några digitala visningar än. Vi har inte liksom lyckats lösa det här tekniska och sådär. Det är lite marigt, tycker vi. Och vi har lite annat problem också, att vi ska ju ta betalt för de här visningarna. Och hur villiga är en skolklass att betala för liksom en digital visning? Eller behöver man liksom ge något mer? Vi är inne på att försöka hitta på något paket liksom, så att man får något mer än bara visningen. Hur har ni... Vad har ni för erfarenhet av det? Vi tar betalt för våra visningar. Det kostar 600 kronor för 30 minuter. Det är ingen som har... Jag tror att det är en på alla de här lärarfortbildningarna som har tyckt att det har varit mycket. Men annars så har vi inte hört några klagomål på det. Vi har kostnadsfria skolprogram på Vasamuseet. Också de digitala. Ja, och kommer fortsätta det med det, vad jag vet. Så, men jag är också nyfiken på hur villiga lärare är att betala. Ja, vi har också kostnadsfria skolprogram. Det kostar dock om man kommer utifrån Västerås. Men jag har inte haft någon som än som har kontaktat. Ja, så de betalar ju då, och de som kommer är ju supernöjda och jätteglada och så där och återkommer. Sen kanske det är en tröskel att vi tar betalt. Så kan det mycket väl vara. Eller det är jag rätt säker på att det är. Så det får man ju hitta någon form av balans där. Men vi tar ju betalt för skolprogram på plats också. Har ni samma pris för vanlig visning så att säga? Nej, den kostar 200 mer. För den är längre. Så då finns det ju en liten... Liksom, man får väga att vara fysiskt på plats och uppleva hela museet. Men man ska också ta sig dit. Precis. Ja, så det finns många sådana. Jag tänker, Johanna, det där är en fråga som många har. Jag vill tacka för att du ställde den. Och den har ju funnits redan före pandemin och det här med liksom hur tar man betalt och vad kan man ta betalt för och så. Så att det är ju en fråga som följer oss hela tiden. Det är spännande. Jag tänker, vi har inte heller pratat så mycket om det och det kommer vi inte hinna nu. Men just det här att kombinera olika typer av erbjudanden. När vi har kommit ut nu på andra sidan om de här erfarenheterna. Liksom, hur ser kombinationen av förberedelsematerial som är digitalt nedladdningsbart, fysiska besök, uppföljningar i klassrummet, online kanske. Alltså de där, hur man liksom mixar de här olika formerna och skapar någon dialog, pågående dialog med lärare och elever. Det skulle ju vara jättespännande att följa. Jag tror att vi är på väg mot det. Är det någon som har några tankar om det? Hur ser det ut här om några år när det har rasslat över det värsta och bästa?
Ja, jag tror ju på... Oj, förlåt. Skulle du säga något, Josefin? Nej, kör du, Andrea. Nej, men jag är inne på det du säger, Charlotte, att före, under, efter, liksom att ses innan digitalt, innan man kommer till museet och sen följa upp efteråt, för att inte bara att, alltså ett fysiskt besök går så fort, och ja, det kan vara bra att följa upp det lite, se, fick ni med er det ni hade tänkt och så. Så att jag ser att det är en möjlighet i det arbetssättet. Jag tror att det är bra, ett bra sätt. Och du, Josefin? Ja, nej men, vi testade ju på att ha en digital lärarkväll eller två stycken här på Vasamuseet, jag och Emily. Och ja, men det var ju en utmaning, på tal om det här med producerandet, liksom att man hade behövt någon som skulle vara producent av det hela, när vi står för innehållet och ramarna. Men det är en annan fråga. Men det jag tänkte, vi pratade ju lite med lärarna då. Det handlade om digitala lärresurser och hur de såg på det och liksom efterfrågan och så där. Det vi fick fram från dem var ju att de gärna vill ha någonting där de kan plocka själva och lägga in i sin planering, så som det funkar för dem. Det kan vara både liksom för- och efterarbete och se lite olika ut beroende på deras förutsättningar. Men också det här med att det var någon som nämnde det här att försöka få den här upplevelsen som man kan få på museet. Med till exempel att ja, ni kanske kan skicka något kit med någon, man hör någonting eller man luktar på någonting. Att man vill ha liksom den här museiupplevelsen fast i klassrummet. Det är lite spännande att tänka hur man kan liksom kanske jobba vidare med det. Eller även hur man kan tänka kring kanske hur man har skolprogram där det ingår ett experiment till exempel. Och man kan liksom utveckla det på något vis framåt. Att man kan göra det tillsammans. Sådär. Men det är ju bara funderingar och tankar än så länge. Kombination av klassiska museilådor och digital teknik. Det är spännande. Får jag dra den parallellen, Charlotte? Till det äldre. Jag har ju testat det med äldre. Får jag dra den parallellen? Ja, gör det lite kort. Nej, men där, det funkar jättebra på de äldre i alla fall. Att de bakar egen sockerkaka och får lyssna på musik. Och ja, man kan utveckla det med att... de får låna föremål och så. Så att det har funkat jättebra på de äldre i alla fall. Det har varit jätteuppskattat. Så jag tror att det är en bra idé. Jättebra idé. Ja. Vi ser väl framtiden an med tillförsikt, verkar det som. Trots en del konkreta lärospån som vi behöver fortsätta utveckla. Tack, tusen tack för er som ville dela med er. Det är alltid så intressant och man kommer alltid på nya ämnen som man ska prata om.